Svejs heter Filip och Fredrik och vi vill att ni skriver historia med oss den 5 juni. När vår 200 podcast framförs live i Ericsson Globe. Vi har redan slagit påvens rekord, men nu siktar vi in oss på Metallicas nästan ouppnåeliga all over rekord. Nu jävlar ska vi slå det. Inte alls långt borta. Vi kallar det för jakten på Ulrich. Biljetterna kostar bara 200 kronor. Gå in på blixten.se eller axs.com. Sponsras av Dixter och Radio Play.